Hej, jag heter Olle Ljungström och jag ska läsa ett stycke ur Fredrik Strages samlade artiklar. Och den här handlar om hans gammelfaster Hilda. I DN i onsdags berättade Anette Eriksson, informatör på posten, om önskelisterna som barn skickat till tomten. Ett barn hade satt en lyxelefant överst på önskelistan. Ett annat barn ville ha ett robotmarsvin i julklapp, skrev hon. Jag har ingen aning om hur en lyxelefant skiljer sig från en vanlig elefant, men det måste vara den ultimata julklappen, för att inte tala om ett robotmarsvin. Dessvärre minskar presenternas magi ju äldre man blir. Ändå protesterar när min familj föreslår att vi ska skänka julklappspengarna till Radiohjälpen. Det beror inte bara på min djupt rotade materialism. Det beror också på Hilda. När jag var liten firade vi alltid jul hos mina morföräldrar i Gnarp. Ett samhälle längs E4 norr om Hudiksvall. Varje julafton när alla klappar var öppnade och man vältrade sig i Big Jim-dockor och Marvel-serier, sa mammas faster Hilda: ja, nu har vi öppnat klapparna. Nu är julen slut. Ibland skrattade Hilda lite när hon sagt det. Ibland suckade hon. Då lät det inte som ett skämt utan som ett bittert konstaterande. För mig blev det en absolut sanning. När klapparna öppnats och Hilda levererade sin årliga one-liner var julen slut. Jag reflekterade inte över att Hilda var medlem i Missionsförbundet. Hon om någon borde tycka att Jesus födelsedag var viktigare än innehållet i tomtens säck. Å andra sidan var hon inte som de andra i Gnarp. Hennes mun satt snett, hennes blick var en smula frånvarande. Hon hörde illa, pratade för sig själv. Och det var jobbigt att krama henne när man hade fått en 50-lapp i ett kuvert. Eftersom hon smorde in sig med fret doftande salvor och tinkturer som hon beställde via postorder. När Hilda var liten blev hon lätt arg och hade det svårt i skolan. Man sa att hon var annorlunda. Nu skulle man antingen ha gett henne någon sorts diagnos, men sånt pratade man inte om i Hälsingland på 20-talet. Man lärde sig läsa och skriva och spela på Missionsförbundets orgel, trots att kanten hade avfärdat henne som ett hopplöst fall. När hon blev äldre fick hon jobb på ett spinneri. Hon var en hejare på att virka och sålde spetsar till Örngott via annonser i Hemmets Journal. Gnarp är bara känt för en sak. Punkbandet Det Kristet Utseende kommer därifrån. Mina släktingar såg också fromma ut. I synnerhet mammas faster Ester som var en rent änglalik uppenbarelse. Hilda bröt av lite mot det där. Hon saknade det självuppoffrande eller snarare självutplånade draget som decennier av potatisplockning hade ingjutit till hennes syskonskara. Varje julafton hämtade vi Hilda i hennes lägenhet. Oftast hade hon med sig kuvert med 50-lappar till barnen och grytlappar som hon hade virkat till de vuxna. Och så satt hon där i soffan tills alla presenter var öppnade och det enda som återstod var hennes kommentar: ja, nu har vi öppnat klapparna. Nu är julen slut.